topp 10 saker som du bör undvika när du försöker att bli gravid. Innan vi dyker in på de här tipsen så se till att trycka på prenumerera-knappen här nere och på den lilla klockan så att du får alla uppdateringar som kommer ut på den här kanalen, för det här är YouTube-kanalen för dig om du inte bara vill bli gravid utan du också vill skapa ditt absoluta drömliv tillsammans med dina barn. Every single day. De här tipsen och tricksen som jag kommer att dela med mig av till dig, de har hjälpt så otroligt många av mina klienter att skapa graviditeten, ha en hälsosam graviditet, ta emot sina barn och sedan skapa ett fantastiskt fint liv tillsammans med sina barn. Jag insåg att det blev faktiskt inte 10 tips utan det är 11 tips, så att du får ett litet bonustips på slutet. Så se till att du stannar kvar i hela videon så att du inte missar det 11 tipset. Tips nummer 1. Sluta säga försöka. Ordet försöka att bli gravid indikerar till din hjärna att du försöker göra någonting du inte kommer lyckas med. Testa bara här, bara, jag ska försöka lyfta på min arm. Helt plötsligt känns den väldigt tung. Jag ska försöka lyfta på min arm. Lyft på din arm. Testa dig själv. Försök lyft på din arm. Försök att stänga dina ögon. Försök att ställa dig uppifrån stolen. Till skillnad från ställ dig uppifrån stolen. Stäng dina ögon, lyft på din arm. Det är en enorm jäkla skillnad på ordet att göra någonting eller att försöka göra någonting. Jag tror det var Yoda som sa, there is no try, you either do or you don't do. Det är precis samma sak när du pratar med din hjärna. Och du pratar med din hjärna hela tiden, för allting du säger skapar en effekt in i ditt huvud. Så extremt viktigt att du bara plockar bort det där lilla ordet, så varje gång du kommer få dig själv höra att du säger, jag försöker att bli gravid. Säg om meningen. Gör det med kärlek till dig själv. Inte, det här är också en superviktig grej. Inte på något sätt säga så här, åh fan, nu gjorde jag det där igen. Nej, var snäll mot dig själv. Det är skitviktigt att du är snäll mot dig själv. För hela den här processen handlar om att du är mamma till dig själv. Så om du ska kunna vara mamma till det här lilla barnet som kommer att komma. Eller barnen som kommer att komma. Träna på att vara snäll. Träna på att prata med en fantastiskt härlig röst. Och det är det du gör när du tränar till dig själv också. Så när du kommer på dig själv och säga, jag försöker bli gravid. Säg om meningen. Jag jobbar på att bli gravid till exempel. Om det är en process där du pratar med någon och du kanske känner dig rädd för att berätta att men jag ska bli gravid eller vad som helst. Jag vet inte, men att ta bort ordet försöka. Tips nummer 2. Undvik att skippa vinet eller alkoholen för att du ska bli gravid. Och vad menar jag med det här? Det finns så mycket information där ute som säger att om du har svårt att bli gravid så ta bort alkoholen, ta bort vinet. Beroende på hur viktiga de här sakerna är för dig, det kanske inte alls spelar dig någon roll om du bara skippar vinet, men gör då det. Om det inte alls spelar någon roll och det är någonting som du tror kommer hjälpa dig, gör då det. I mitt fall, när jag gick igenom min fertilitetsresan så blev det mer som att jag blev en martyr. Efter 5 år av alla sådana grejer, men jag dricker inte vin för jag försöker att bli gravid. Jag tyckte bara så synd om mig själv och det blev bara som en extra grej. Så här, ta bort vinet för att då helt plötsligt blir det ännu mer synd om mig själv. Jag gjorde en ännu större uppoffring om du förstår vad jag menar. Så om du känner så här, det spelar ingen roll med vinet. Jag bryr mig inte, vin är inte viktigt för mig. Men om vin är viktigt och du tycker att jag hade jättegärna velat ta ett glas vin med mina vänner, gör då det. Gör det som får dig att faktiskt må bra. Dock, om det absolut inte är i linje med dig, med dina värderingar, som jag pratade om i en tidigare video, att så här, ät i linje med dina egna värderingar. Det var i morgonrutinsvideon som jag kan länka här uppe som jag pratade om det. Om du har värderingar som gör att vinet inte alls känns okej för dig under tiden du är i processen att vilja bli gravid, så hoppa över det då. Men skippa det inte bara för att vara en martyr eller för att hela internet säger att du behöver skippa vinet. Det är mer viktigt att du mår bra än att du skippar vinet. Eller vad det nu än är, om det är godis eller vad det nu är. Men nu tar vi vinet som ett exempel. Tips nummer 3. Sluta häng med folk som du inte mår bra av eller som du blir stressad av. Hur många gånger är det inte så att vi finner oss själva, vi hänger omkring med massa människor därför att vårt belief system, våra tankar är så här, jag borde hänga med dem, jag är inte en bra person, jag är inte en bra dotter om jag inte hänger med min mamma, eller jag är inte en bra kompis om jag inte hänger med dem här, de där ska ha fest, jag borde gå dit. Och plötsligt så lever du ditt liv, jag också och alla andra också. Så här, helt plötsligt så lever vi vårt liv efter
hur vårt subconscious mind tycker att vi borde göra för att så här, passa in, för att inte bli utstötta ur flocken. För det är det som vårt subconscious mind bygger på, att skydda oss från allting som kan vara ett potentiellt hot mot att vi hamnar utanför flocken. Så det här är alltså tips nummer 3, att du börjar verkligen känna in vad det är, vilka du vill hänga med, och undvika att hänga med folk som du inte faktiskt mår bra av att hänga med. Skitviktigt. Du sätter dig själv och dina behov högst upp på listan, och sen så gör du utvärderingar utav vilka människor som faktiskt passar in. Låter hårt, men jätteviktigt. Vilka människor och situationer passar in inom ramen för vad du faktiskt mår bra av. Tips nummer 4. Googla inte på graviditetsråd. Oh my god. Så många gånger som jag sitter med mina klienter och pratar om de här sakerna. Vi kan ha haft ett jättebra samtal. Och sen så kommer personerna tillbaka och säger: åh, fast Linda, nu har jag läst att jag borde frysa ner mina ägg. Nu har jag läst att jag borde göra det här. Herregud, sluta med det. Och jag frågar alltid samma sak. Mår du bra utav den här informationen? Nej, det gör jag inte. Jag känner mig ännu mer stressad och klockan tickar. Bla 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 bla. Sluta, kliv av Google. Det är en sån enorm stressfaktor. Om du inte googlar för att du faktiskt har tänkt att göra de här sakerna, om du vill frysa ner din ägg, googla på, ta reda på hur gör man. Men om det är ingenting som är i linje med vad du vill göra just nu, och det är inte i linje med att titta på vilken ålder som läkare och fertilitetsexperter säger att du inte längre är fertil och så vidare och så vidare, sluta googla på de sakerna. För din hjärna har en sån enorm påverkan att kunna sätta på din fertilitet, stänga av din fertilitet. Och om din hjärna tror att vid 35 års ålder så slutar fertiliteten att funka, så kan den göra det. Därför att den tror det. Men om du istället tror att, och hör från alla möjliga olika håll och kanter, att men man kan få barn från att man är 55. Då är det det som blir det normala för din hjärna. Sluta sitta på Google och sök på information eller läs information som inte gynnar att du mår bra. Ha dina känslor, hur du mår. Ha det som en guidande faktor i när du tar reda på, är den här informationen bra för mig, är den här informationen inte bra för mig just nu där jag befinner mig idag, i dagsläget. Om du mår bra av någonting, kör på, googla vidare. Om du mår dåligt, känner dig stressad, känner dig frustrerad, känner dig hjälplös, kliv av direkt. Tips nummer 5. Sluta fastna i offerrollen. Det här har inte bara med fertilitet att göra, utan det här har med våra liv att göra. I morgonrutinsvideon så pratar jag om känslan av hjälplöshet och maktlöshet. Och den känslan är så mycket ihopkopplad med offerrollen, att när vi känner oss hjälplösa, när det är som våran djupaste core feeling av att vi känner oss maktlösa, helt plötsligt så blir vi ett offer för allting annat. Den här människan gjorde si, den här gjorde så, den där omständigheten hände så, jag kan inte bli gravid, därför mår jag så här, och så vidare och så vidare. Att vi hamnar i den här offerrollen. Jätteviktigt, kliv ur offerrollen. Gör vad du kan för att ta tillbaka känslan av att du är in charge i ditt eget liv. Om du är offerrollen redan innan barnen kommer, så kommer du fortsätta vara offerrollen när barnen kommer komma. När barnen kommer. Vilket gör att när barnen gör si, eller barnen gör så, eller barnen gör inte si, eller barnen gör inte så, så kommer din hjärna blima dem. Den kommer skylla på dem därför att de gör si eller så, vilket får dig att må på ett visst sätt. Stop it. Du behöver börja ta ansvar för ditt eget liv. Du behöver börja ta ansvar för dina egna känslor. Och det kanske kräver att göra hypnos på ditt subconscious mind. Det kanske kräver att du tar en kurs. Det kanske kräver, jag vet inte vad det kräver exakt för dig. Men det kräver att du tar ansvar. Kliv ur offerrollen. För offerrollen är hjälplöshet, och hjälplöshet kör ner fertiliteten i botten. Så ju mer du börjar ta tillbaka känslan av att vara in charge av ditt eget liv, desto gladare kommer du bli, desto mer höjer du din fertility. Jag kommer att göra fler videos om det här ämnet av offerrollen, för det är alldeles för lite tid att gå igenom det så kort som jag gör nu. Men sen den här videon handlar om topp 10 saker du bör undvika på din resa att bli mamma för att bli gravid, så har vi inte tid att gå in på allt det, utan du får kolla vidare på en av de andra videorna framöver för att veta mer om hur du tar dig ur offerrollen. Tips nummer 6. Sluta beställ fertilitetsbilder. Oh my god. Så mycket pengar som jag själv har spenderat på fertilitetsbilder under tiden jag gick igenom fertilitetsresan. Så mycket pengar som jag vet att mina klienter har spenderat på fertilitetspiller.
Igen, här är jätteviktigt att veta att om du har gått till en läkare och en läkare har sagt att du har brist på någonting, komplettera då självklart med de sakerna som läkaren har sagt. Men om du inte vet varför du inte blir gravid just nu och du försöker hitta massa olika lösningar, du försöker testa massa olika saker, sannolikheten att det är enbart en mental blockering är så enormt, enormt hög. Så genom att spendera massa pengar och käka massa piller, fråga dig själv, mår jag bättre utav det eller blir jag mer stressad utav det? För risken när vi gör de här sakerna, vi testar massa olika metoder och det funkar inte, det hjälper oss inte att bli gravida. Risken vad som händer då är att vi ökar känslan av att det jag vill ha är inte tillgängligt för mig. Och man känner sig ännu mer utom kontroll. Känslan av jag har testat allt men ingenting funkar. Den ökar för varje grej du testar så och det inte funkar. Så ju mer... Känn verkligen in, jag vill att du bara ska veta om den här saken, känn in. Det kanske känns jätteviktigt för dig att komplettera med ett visst kosttillskott eller kanske känns jätteviktigt att komplettera. Gör då det, men var i alla fall medveten om att det är inga saker som du kanske måste ha. Så länge du inte har gjort några tester och du har visat sig att du behöver dem så kan det faktiskt mer öka stressen för att du känner känslan av att du är hjälplös och ingenting funkar. Tips nummer 7. Sluta ha sex på rätt tid i månaden. Och vad menar jag med det här? Om du har varit i the baby making stadium under en tid så vet du hur otroligt lätt det är att falla in i att kolla sin ägglossning och ha sex bara vid den här tiden. Och helt plötsligt så blir sexet istället för att ha en underbar tid tillsammans med din partner, connection och känna kärlek och alla de här sakerna, så är det så lätt att vi mer blir som robotar och vi har sex bara för att producera ett barn. Helt plötsligt så har vi blivit disconnectade från oss själva, vi har blivit disconnectade från vår partner, sex blir förknippat med någonting som är som en uppgift snarare än någonting som är intimt, som är fint, som är vackert tillsammans med din partner. Så det är ett jätteviktigt råd i så här, sluta ha sex på bestämd och utsatt tid. Och jag, nästan så att jag kan höra dina egna tankar. Inte dina egna tankar. Nästan så att jag kan höra dina tankar. Av att du tänker. Men Linda, hur fan ska jag kunna bli gravid ifall jag inte har sex när jag behöver ha sex? Jättebra fråga. När jag ställde den frågan för många år sedan. När jag gick igenom fertilitetsresan. Svaret jag fick var att mirakel kan hända när som helst på månaden. Jag fick det på engelska. Miracles can happen any time of the month. Miracles happen when we are ready. Ju mer du disconnectar från din partner, ju mer du disconnectar från dig själv, ju mer du disconnectar med din kropp, ju mer du disconnectar med hela din being och bara har sex, du ger upp din kropp som ett egentligen typ som ett fordon eller ett verktyg för att skapa ett barn, desto mer disconnectar du också från det här barnet. Så som jag ser det energimässigt och med vårt subconscious mind. Så vad vi vill är att du ska få jobba tillbaka den här känslan av att vara i kontakt med dig själv. Vara i kontakt med din egen kropp. Känna pleasure. Njuta. Det kommer komma fler videos där på de här ämnena. Hur vi bryter det mönstret av att bara ha sex för beställning. Men det är också ett av de viktiga sakerna att undvika under den här resan mot att bli gravid. Tips nummer 8. Sluta prata om att klockan tickar. Oh my god. Jag hör det här hela tiden från massa människor. Stressen över att klockan tickar. Igen. Om du vill ha en lugn och harmonisk hjärna. Om du vill ha en lugn och harmonisk kropp. Vilket ökar dina chanser att bli gravid. Stress försämrar dina chanser att bli gravid. Igen, jag förklarade tidigare i videon med att... Eller så var det i morgonvideon, jag kommer ihåg. Men jag förklarar i alla fall att om känslan av att vara gravid är här uppe. Det vill säga att vi känner in charge, vi känner glädje, vi känner harmoni, vi känner lycka. Och sen är vi här nere med känslan av maktlöshet, stress, confusion. Att vi är ett offer. De är här nere. Det är liksom ingen match. De här två energierna, vibration, våra subconscious vibrations. De behöver vara i linje med varandra, så vad vi behöver göra är att öka din energi. Vi behöver öka de här känslorna som matchar de här känslorna, om det makes sense.
Skriv till mig i kommentarerna ner om du inte alls förstår vad jag menar. Men vi vill helt enkelt öka hur du mår så att du kan matcha energin och frekvensen utav graviditeten och den hälsosamma graviditeten och det liv som du vill ha tillsammans med dina barn. Så att prata om att klockan tickar, att du blir äldre och äldre, får det dig att må bättre eller får det dig att må sämre? Så länge det inte får dig att må bättre, så sluta prata om det. Så fort du hör dig själv prata om att klockan tickar, shut it. Säg till dig själv eller till den du pratar med, just det, jag kom på att jag ska inte prata om de här sakerna, du får mig bara må ännu sämre. Så byt ämne. Ha en emergency thought, vilket också är en sak som jag alltid pratar med mina klienter om, att ha en emergency thought. Att alltid ha någonting till hands, ett ämne som du tycker om att prata om, som du mår bra av att prata om. Så ha din emergency thought redo när du märker att du själv börjar prata om att klockan tickar. Nu hoppar vi in på nästa tips. Tips nummer 9. Sluta fastna i tanken om att det du vill ha inte är tillgängligt för dig. Och den här måste jag säga en liten disclaimer, lättare sagt än gjort, därför att det är ofta en subconscious belief som ligger djupt rotad i vårt undermedvetna sinne om att det vi vill ha inte är tillgängligt för oss. Och det skapades redan från barndomen, du kanske sa till dina föräldrar, men jag vill ha den där dockan, och föräldrarna säger nej, du ska inte ha den där dockan, eller vad det än är, och sen så börjar den här beliefen skapas att det jag vill ha är inte tillgängligt. Du kan börja jobba på den här beliefen av att börja ge dig själv det du faktiskt vill ha. Om du har en dröm av att men jag vill ha den där svindyra handväskan, jag kommer nämna handväskan nu bara för att det här var en av de stora grejerna som jag gjorde för att bota den beliefen som jag hade. Mitt egna personliga liv så hade jag velat ha en Louis Vuitton-väska sen jag var 15 år. Och för 2 år sedan så köpte jag den där Louis Vuitton-väskan. Och det handlar inte om väskan i sig, men det handlar om att jag botade beliefen, för att jag hade så mycket beliefs av att den där var inte tillgänglig för mig. Jag var livrädd för att gå in i Louis Vuitton-affären, jag kände mig inte välkommen där, sådana som jag inte välkommen där, jag var inte fin nog. Så mycket pengar för en väska, pengarna kommer ta slut om jag köper den där väskan. Det var typ 20 olika skitstora beliefs som jag behövde jobba mig igenom för att kunna köpa den där väskan. Jag var så rädd och så nervös. Men jag köpte den där väskan och i samma veva som jag gjorde det, så när jag jobbade igenom alla de här beliefsen, så började jag också läka den här beliefen av att det jag vill ha har inte varit tillgängligt för mig. Genom att du börjar jobba på den beliefen av att det du vill ha är tillgängligt för dig, gör det genom att göra små val i mataffären till exempel. Det kanske är en choklad som du hellre vill ha än någon annan, men tidigare har du bara köpt den andra bara för att den är lite billigare. Men fråga dig själv, men vad är det jag verkligen, verkligen vill ha? Och så tar du små steg till att jobba och börja lära dig att det du vill ha är tillgänglig för dig. Det är en del av att vara din egen förälder. Du behöver bota de här gamla beliefsen nu. För sen när dina barn kommer också så behöver du kunna hjälpa dem så att de inte får de här programmeringarna. Utan ditt jobb kommer vara att lära dem att vad de vill ha är tillgängligt för dem. Så att de faktiskt kan gå efter det de vill ha i sitt liv. Så att de kan komma till den här planeten och göra det de är här för att göra. Och inte ha en massa subconscious blocks som håller dem tillbaka. Så nu hoppar vi in på tips nummer 10. Sluta hoppa över babyhyllan i mataffären. När jag först hörde min hypnoslärare prata om de här sakerna, så det var under tiden jag gick igenom fertilitetsresan själv. Och jag tänkte, hur fan ska jag kunna börja gå tillbaka till de här hyllorna? För att jag hade verkligen börjat hoppa över de här babyhyllorna i mataffären. Har du också gjort det? Låt mig jättegärna veta i kommentarerna här nedanför. Ju mer du håller dig borta ifrån de där babyhyllorna, desto mer visar du för ditt sinne att nej, men det där är inte tillgängligt för mig ändå. Jag ska inte ha någon barn, spelar ingen roll. Och du mår dåligt, du mår sämre. Men vad du kan göra att helt och hållet vända på det här är att du går till de där babyhyllorna och så börjar du peka på saker och bara min baby ska ha de här sakerna, min baby ska ha den här nappen, min baby ska ha de här strumporna, den där maten ska jag ge till mitt barn. Helt plötsligt när du börjar vända på det och prata i de här termerna att mitt barn ska ha de här sakerna, din hjärna bara, jaha, jag antar att hon ska ha barn. I better make sure to produce one. Så, och det är det här som är så häftigt. Vi ser så många gånger med människor som adopterar barn. Helt plötsligt så blir de gravida själva också. Därför att nu vet deras hjärna om att okej, hon ska bli mamma. Eller hon är mamma. Och så helt plötsligt släpper de här gamla blockeringarna. Som tidigare höll kvinnan tillbaka. Och att gå i mataffären och börja peka på de sakerna. Och välja ut de sakerna. Kanske ta en bild på grejen som ditt barn ska ha. Som du vill ge till ditt barn. Läs på ingredienserna och verkligen så här, börja stoppa in energin, din energi, ditt fokus i att mitt barn ska ha de här sakerna.
Så det var tips nummer 10. Sluta undvika babyhyllorna. Och bonustips nummer 11. Sluta prata om dina barn. Det är också en sån stor grej som jag ser så många av mina klienter göra, att när vi går in i den här fertilitetsresan så känner vi oss som misslyckade, vi känner oss som losers, vi känner oss utanför kontroll. Så ofta händer det att vi slutar prata om de barnen. Och jag vill verkligen att du ska vända över det. Det är lite som samma sak när du går i mataffären och nu kommer peka ut vad mitt barn ska om de där sakerna. Att börja prata om ditt barn. När du sitter med dina vänner och de pratar om sina barn eller sina graviditeter, whatever. Så att du börjar också prata och känna in bara, ja men jag vill göra det här tillsammans med mitt barn. Och när mina barn kommer så börja prata, tala om för din hjärna. Sättet du pratar har en reaktion på din hjärna. Och när din hjärna plockar upp en ny instruktion, vilket i det här fallet är att mitt barn ska ha det här, mitt barn ska göra si, jag ska göra så här med mina barn. När mina barn kommer, din hjärna bara, okej, jag antar att de här barnen är på väg, så igen, I better make sure to produce them. Så se till att prata om barnen. Det är skitviktigt. Sluta prata om barnen. Det var bonustips nummer 11. Så låt mig veta i kommentarerna här nere om du vill ha mer tips på hur man pratar om barnen. Hur du programmerar din hjärna för att barnen ska komma. Och hur du sen tar hand om rädslorna som kanske mycket väl kan hoppa på dig när du börjar prata om barnen. När du börjar göra de här sakerna i mataffärerna. Peka på grejerna som du vill att ditt barn ska ha. Om det kommer rädslor. Låt mig veta i kommentarerna nedanför om du vill ha hjälp och tips med hur hanterar du de rädslorna som faktiskt kommer upp under tiden du börjar med de här nya beteendena. Så med det sagt. Så önskar jag dig en fantastisk dag. Låt mig jättegärna veta vilket av de här 11 tipsen kommer du att börja implementera först i ditt liv. Såklart så kan det vara övermäktigt att göra allihopa samtidigt. Men ju fler av dem du gör och desto mer intensivt du gör de här sakerna, desto mer kommer det hjälpa dig på din fertilitetsresa. På din resa att bli gravid och bli mamma. Så låt mig jättegärna veta i kommentarerna här nedanför. Och kom ihåg att trycka på den lilla knappen prenumerera. Och på den lilla klockan så att du får alla uppdateringar, för det här är kanalen för dig. Om du inte bara vill bli gravid utan du vill bli gravid och leva ditt drömliv tillsammans med dina barn. Här nedanför så hittar du en länk till en fri minikurs, till en gratis minikurs. Som är The 5 Biggest Law of Attraction Mistakes. Den är på engelska, jag hoppas att det funkar. Jag tror min engelska är väldigt lätt att förstå. Den kommer att hjälpa dig att förstå vilka som faktiskt är de största misstagen som jag ser nästan alla mina klienter gör. Som blockar flödet av energi att kunna skapa det livet som vi verkligen vill ha. Så genom att ta reda på de 5 misstagen där nedanför i länken så kommer du kunna se till att du kan börja undvika dem idag. Skicka dig jättemycket kärlek så ses vi i nästa video. Puss och kram, hejdå!